Hej allihopa! Jonas Forsberg här, driftansvarig i Sverige. Det är jag som ansvarar för att utbilda våra instruktörer och säkra upp miljön för dig som medlem. Det är ett fantastiskt arbete och jag har nu fått den stora äran att resa över till London, där jag befinner mig den här veckan, för att utbilda Ryan och Victoria. Vi står här och tränas i säkerhet och användande i våra maskiner. De har även sina anställda med sig som får självklart samma utbildning. Jag tyckte det var lite kul att visa er att det händer saker. Vi var ju först utanför USA när vi startade igång den här verksamheten 2018 i Sverige. Och att se det här växa ut över världen nu. 12 länder har öppnat och United Kingdom med London i spetsen är här för att stanna. Och att få vara här nu och dela med mig av den erfarenheten som vi i Sverige har kunnat skaffa oss tack vare alla era medlemmar är för mig ovärderligt och superroligt. Så ni ska få se lite kort hur det ser ut här. Maskinerna känner ni igen. Alla fyra har sin en vacker växtvägg i hörnet. Så vi jobbar med sina powerplates och ikväll så har de ett öppningsevent. Så på nedervåningen där det finns compression boots och PEMT-teknologi har vi nu ställt ut stolen. Ni kan få följa med ner och titta. Kom med här. Så här nere har de vanligtvis sin lounge-del med fåtöljer och soffor. Där man då tar del av Normatec compression boots och diverse. Men i dagsläget så är det uppställt för presentation ikväll där Londonborna ska få lära sig allt om Osteo Strong. Så med den här lilla videon så vill jag bara dela med mig av vad som händer runt oss hela tiden. Vi håller på att öppna upp 2 nya center. Jönköping smygstartar redan. Göteborg är på gång. London är på gång. Det har aldrig varit roligare att jobba med Osteo Strong. Tack till dig som följer oss. Vi ses där hemma. Hej då!